Jag ska nog kalla det fotbollsfeber. Vi ligger ju i toppen nu och det har flyttit på bra hela säsongen. Mycket folk på matcherna och speciellt nu när det har gått så bra också. Så vi har möjlighet till det som det ser ut nu i tabellen. Men vi tar en match i taget. Så jag har nog ganska många minnen. Sen var vi på ganska många turneringar både till Sverige och Finland. Vi måste ju ta båten över till matcherna och vi åker den rätt mycket. Och annars också, om man ska ta sig någon annanstans, så är det oftast med färja. Då. Och sen, när jag var yngre och hela familjen, vi åkte alltid till stugan med vår båt. Och pappa lärde mig att fiska och sådär. Och vi var mycket på sjön. Det behövs för att stoppa alla föroreningar och smutsen i havet som är så viktigt för oss. Så jag tycker det behövs någonting att jobba för.